Nu är det dags för block åtta. Och block åtta heter prestationsmätning. och Prestationsmätning är nära förknippat med det kanske man i dagligt tal kallar med nyckeltal. Eh, nyckeltal som ju är kanske då att man försöker lite grann förkorta och korta ner till ett enskilt nyckeltal. Ofta letar vi efter ett sätt att på ett mycket enkelt och mycket kortfattat sätt uttrycka om man har lyckats med saker och ting. Det kan ju gälla både privat och i arbetslivet. Och Tittar vi lite grann på de här modellerna så handlar då prestationsmätning om, att vi som är en mycket viktig del av ekonomistyrningen, egentligen då, att vi vill kunna följa upp till exempel här då olika enheter. Hur har det gått för dem? Och vi pratade ju tidigare om det, även kopplat till, till budgeteringen, att, att vi kan ha en resultatenhet här nere och den resultatenheten ja då följer vi upp den mot resultatbudget kontra utfall och så vidare. Men en, ska vi koppla detta mot prestationsmätning så bygger prestationsmätningen kanske då på att vi kan uttrycka detta i ett nyckeltal. så istället Istället för att vi kanske bara att vi följer upp budgeten som kan vara en del så bygger prestationsmätning på att vi kanske kortar ner det till att jag kommer att följa upp dig utifrån här vilken, eh, eller vilken marginal du har presterat eller vilken rentabilitet du har, kommit in, har presterat under en period. Och det betyder att när vi pratar om nyckeltal så har vi en del som handlar om de finansiella nyckeltalen. Och de finansiella nyckeltalen de bygger direkt vidare på kunskaperna kring de olika redovisningsrapporterna. Där vi då kan prata om att vi har resultat, eh, olika typer av resultatmått. Vi har resultat kopplat till, till kapitalbindning och olika rentabilitetsmått. Ofta brukar man ju säga det att, att det övergripande prestationsmåttet ett företag har är ju att ägarna vill ha avkastning på sitt satsade kapital. Och då pratar man om rentabilitet på eget kapital. Så Det skulle man kunna se som ett övergripande måltal för en hel verksamhet och därmed egentligen en prestationsmätning av till exempel och hur vd har lyckats med detta. Men ekonomistyrningen har ju ganska stort fokus på att på något sätt bryta ner det här övergripande målet till hur ska vi mäta detta nere på kanske våra affärsenheter eller våra enheter? Och Då kan man komma ner på nyckeltal då som bygger på kanske vilken marginal eller vilken rentabilitet på totalt kapital eller vad det kan vara. för någonting. Och Det här är ju samma logik egentligen som budgeteringen. då att Man använder de här nyckeltalen då kanske för målformulering och efter att man har dem, satt dem som mål så följer man upp och så tittar man. okej okay, Varför lyckades man eller varför lyckades man inte? och Vem var ansvarig? Ska det utgå kanske en belöning? eller vad det kan vara för någonting beroende på om man, man har nått de här prestationerna som man hade satt upp som mål. Och det kopplar ju ganska väl, det, vi kommer prata lite vidare om det med diagnostisk styrning och så vidare. Så en klassiskt sätt att, att se på styrning. Och då är det förstås så att när vi tittar på de här olika nyckeltalen. Så om vi tar de finansiella då, så är det kanske ganska enkelt egentligen, eller rimligt enkelt i alla fall, att vi har redan uppbyggt en god redovisning som stödjer oss så vi kan få ut resultaten för de olika enheterna eller om de nu är kostnadsenheter då vi kan mäta saker. Vi kanske också har fått ut så att vi kan mäta olika typer av aktiviteter och vad de eh, skapar för, för värde och så kan vi kanske koppla det till prestationsmätning och nyckeltal också. Men, en annan mycket viktig komponent i detta det är ju det som kanske verkligen har blommat upp eh, under de senaste decennierna och det är egentligen då den icke-finansiella mätningen. Då. Och Icke-finansiella nyckeltal har ju idag då som sagt blivit mycket populärt. Och Vad är det egentligen då? Jo, det här var ju med det finansiella målet kopplat till ägare. Men när vi tittar egentligen då så handlar det mycket om verksamhetsstyrning idag. om att, ja men Hur ska vi skapa detta finansiella, denna finansiella prestation? Ja, då handlar ju det kanske om att ja vi ska fokusera på hur, att kunderna ska vara nöjda. Ju nöjdare kunder, så kanske vi då kan ha ett högre pris. Och då, måste vi, då vill vi mäta, om vi går över till vårt kretslopp, här, att då vill vi mäta, okay, hur, hur upplever kunderna oss? Och Då kan ju kundnöjdhet och sådana saker dyka upp. Och då blir det ett område inom den icke-finansiella mätningen. Och Även det kan man ju ha som ansvar ute i en organisation. Du är ansvarig för att, att kunderna ska vara nöjda och vi följer upp dig på det här och det här sättet. Skillnaden då med de här icke-finansiella måtten är ju ofta då att de är vad man kan säga generiska. Det vill säga, kundnöjdhet är ganska situationskopplad till vilken typ av verksamhet vi bedriver och hur vi kan ko komma åt och mäta den. Medan de finansiella nyckeltalen, som vi pratade om tidigare, de är vad man säga, generiska, standardiserade. Det vill säga, att där följer, vi, följer ungefär samma, eller vi följer egentligen samma mall i de flesta verksamheter. Alltså, vi kan bygga på samma logik kopplat till våra finansiella rapporter. Så att Därmed sett kan man egentligen säga att i kapitlet, eller i blocket, så är de finansiella, där går man ganska detaljerat igenom det, medan de icke-finansiella, där använder boken då olika typer av exempel just för att illustrera de här olika fälten. Och där upptäcker ni då att det kommer finnas flera bitar kopplat till kundnöjdhet. Man pratar om kvalitet, man pratar om vilken effektivitet i flödet eller produktivitetstal och så vidare. Då. Man kan också koppla saker till leverantörer, så att vi vill följa upp hur leverantörerna sköter sig och så vidare. Och då kan man då på något sätt kvantifiera olika saker här. Men där blir det mer relaterat till exempel från olika typer av verksamheter. Där kanske det är svårare just då att säga att det här är en mall för det hela. Så där har ni de två delarna kopplade till prestationsmätning. Och Som sagt, då ett mycket centralt område idag för ekonomistyrningen. Och Den är också då ganska mycket understödd av att det har skapats modeller för att sammanställa dessa nyckeltal. Och Det är det ni uppfattar i... Eller få med i kapitlet som följer efter De själva måttgenomgången. Då. Och Då handlar det om så kallade integrerade modeller. Och logiken är egentligen då att vi har hemskt mycket nyckeltal som vi, kan, som, som vi mäter och vi målsätter en del. Och Så försöker vi sammanställa dem i olika strukturer. Och den eh, viktigaste komponenten, eller den viktigaste modellen i det kapitlet handlar om balanserade styrkort som då exemplifieras. Och det är en idé som just är att både att få ihop olika typer av nyckeltal men dessutom att försöka eh, beskriva företagets strategi utifrån ett antal olika perspektiv. Alltså Med den strategi vi har, vad betyder det relaterat till våra kunder, till våra interna processer, till våra medarbetare, till våra utveckling? Man tar ett antal olika perspektiv i den biten. Så ett kapitel, mer om själva nyckeltalen, ett kapitel om hur man kan sammanställa detta i modeller som kan användas sen för styrning och uppföljning.